Oavsett var du är, vi är under samma himmelen. Hej och välkommen till min kanal Oxykan lite om allt. Idag vill jag se på den fredliga himmel i Norge. Hur den fredliga himmelen ser ut. För det icke alla platser i världen kan få se på himmelen utan frykt. Utan att vara rädd för bomber som faller ner och avslutar ett liv, eller många liv. Folk i Ukraina är väldigt rädd att se på himmelen. Himmelen för oss, samma överallt, oavsett var du bor. Många människor som bor på jorden lägger icke märke hur vacker och naturlig himmelen är. Himmelen är alltid annorledes. Hur det ser ut avhänger av vädret, tiden på dagen, årstid. Himmelen förändrar sig hela tiden till mest otroliga bilder. Jag älskar himmelen och jag kan se på den evigt. Men det händer att himmelen gråter, och den gråter nu över Ukraina. Skyar i form av änglar dyker upp över himmelen i Ukraina. De dyker upp för att fortälla ukrainarna om icke att mista troen. Nu är Gud är fred med att ske. Allt går bra. Himmelen är en för alla. Jag vill att folk på jorden ska häva ögonen mot himmelen för att be och icke frykta döden från den. Du kan ta allt från en person, men du kan icke ta bort himmelen. Och hvis folk är långt från varandra, när de ser på himmelen, följer de sig samman. Oavsett hur lång du är vi under samma himmelen. Allt som du har, sätt pris på, behållt och tackar himmelen. Fred till dig och ditt hjem.